Välkommen till den här presentationen som handlar om hur vi kan veta vad som har hänt i det förflutna. Det är ett annat sätt att uttrycka att den handlar om källor och källkritik i historia. Alla människor har ett minne. När man tänker på sitt eget minne så är det så jag kan komma ihåg en del saker som jag gjorde i morse. Jag kan komma ihåg vad jag gjorde igår. Men skulle du fråga mig om någonting som hänt kanske för ett år sedan idag så är det ofta lite svårare om det hände något väldigt, väldigt speciellt för ett år sedan idag. Så ja, man kan säga som så här, vi människor, vi minns vårt eget förflutna. Men vi minns inte allt av vårt eget förflutna. Historia skulle man kunna säga är mänsklighetens kollektiva minne. Och då kan man ju börja fundera på här. Om en människa kommer ihåg delar av sitt eget förflutna men inte allt. Och hur blir det då med mänsklighetens kollektiva minne? Vad är det som koms ihåg av oss människor gemensamt? Och vad är det som glöms bort? Och där hamnar vi då i hur vi kan veta någonting om sådant som hände innan vi föddes. Jag menar, jag har svårt att komma ihåg allting som har hänt mig personligen. Hur ska jag då överhuvudtaget kunna veta någonting om sånt som hände innan jag ens fanns? Ett sätt illustreras av den här bilden då. Man kan fråga äldre personer som levde när man själv inte levde. Och se vad de minns. Men det finns problem med den strategin också som vi ska få se. Vi kanske inte kan veta någonting då, eller? Jo, vi kan faktiskt veta en del. Och det kan vi tack vare källor. Det är så att det förflutna har lämnat spår. Och de här spåren som det förflutna har lämnat kallar vi för källor. Det en historiker gör, det är att historikern tittar på de här källorna och försöker använda dem för att rekonstruera en bild av det förflutna. Där man så försöker få fram en så rimlig bild som möjligt. Det knepiga med det här är att det förflutna kan vara rätt förvirrande. Det kan vara ett hopkok av en väldig massa olika saker från en väldig massa olika tider. Lite som på den här bilden. Så historikern sysslar egentligen med ett slags detektivarbete. Undersöker de här olika källorna och försöker ta reda på ja, vad säger de för någonting egentligen och om vilken tid säger de något. Det här med att undersöka källor leder till två stycken problem. Det första är att allt inte har lämnat spår som finns kvar idag. En del saker har inte lämnat några djupare spår alls. Andra saker har lämnat spår men de här spåren har försvunnit med tiden. Det här innebär att det finns en massa saker om det förflutna som vi inte kan veta någonting om. Och aldrig kommer att kunna veta någonting om vi inte uppfinner någon slags tidsmaskin eller så. En del saker kan vi gissa, en del saker kan vi spekulera om att det kanske kan ha varit så, men vi kan aldrig veta någonting säkert. Det finns dock naturligtvis en massa källor kvar som vi kan använda för att få en ganska god bild av det förflutna. Men där kommer vi in i ett annat problem och det är hur ska vi göra för att förstå vad källorna säger om det förflutna. Det illustreras bra tycker jag av den här klassiska bilden. De flesta som tittar på den här bilden, det första de ser är en anka med en näbb. Men man kan också se det här som en hare. Det som nyss var ankans näbb blir då harens öron. Och det här är just det som man brukar kalla för tolkningsproblemet. Vi kan vara överens om att det här är en bild. Vi skulle kunna noggrant kartlägga de olika liksom, ja, svarta strecken som skapar bilden. Men sen tolkningen här kan variera. Det kan vara en anka eller en hare. En del kanske ser både och.
Och det här just källkritiken kommer in då. Det är en metod som historiker använder för att tolka källorna och försöka göra en rimlig tolkning. I det här fallet så kanske det är så att, ja, är det en anka eller en hare? Ja, det kanske är rimligt att tolka den på båda sätten faktiskt. Och det kanske finns en poäng med att se att den går att tolka på två sätt. Sen kan man tänka sig tolkningar av den här bilden som jag i alla fall tycker är väldigt orimliga. Om någon skulle säga att ja, men det här är en bild av en morot. Det är lite svårare att se. Så ja, tolkningar kan vara mer eller mindre rimliga. Och det är fullt möjligt att man kan ha två eller tre eller fem tolkningar av en och samma sak som kan vara fullt rimliga faktiskt. Så det är kanske farligt att fastna i att säga det är en anka och alla som säger att det inte är en anka, de har fel. I synnerhet blir det här extra knepigt när vi då går in på källor från äldre tider. Där blir det kanske svårt att ja, veta samhället som källorna kom till i och så, hur det har påverkat hur källorna ser ut. Man brukar prata om att det finns två olika huvudtyper av källor. Den första kallas för kvarlevor. Och kvarlevor, det är helt enkelt rester. Det är just de här tydliga spåren av det förflutna. Sånt som är kvar från förr. Det kan röra sig om byggnader och monument. Det kan förstås vara rester av människor och djur. Men det kan också vara andra rester. Skräp till exempel. En kvarleva. Den andra huvudtypen av källor är det som man kallar för berättelser. Och här kommer vi tillbaka till det. Just det här när man frågar någon om hur det var förr. Berättelser kan ju vara muntliga. Att det är någon som fortfarande lever som kan berätta hur det var för 50 eller 70 år sedan. Det kan vara skriftliga berättelser. Och då kan de gå väldigt långt tillbaka. Kanske flera tusen år. Farfar Simpson här illustrerar ett viktigt problem med berättelser. Och det är alltså, vad minns han egentligen? Och vad är det han minns fel? Den bild av det förflutna som farfar Simpson ger är kanske i bästa fall så är det hur han uppfattade saker och ting. Men det kan ju också vara en skillnad på hur han uppfattar saker och ting nu idag och hur han uppfattade det för 70 år sedan. Så ja, berättelser kan vara knepiga att tolka. När man håller på titta på berättelser om det förflutna. Så är det också viktigt att fundera över om de är primära eller sekundära. En primärkälla är just någonting som direkt är skapat i samband med den historiska händelse det handlar om. Alla kvarlevor är primära till exempel. De är direkta resultat av vad som hände. Det finns också berättelser som är primära. Det kan vara ögonvittnesrapporter till exempel. Sånt som man själv varit med om och skriver ner för att man har sett det med egna ögon. Men berättelser kan också vara sekundära. Det vill säga, jag har inte själv varit med om någonting utan jag berättar vad någon annan berättar för mig om vad som egentligen hände. Och när det blir då sekundärkällor, då kommer in ett problem som sammanfattas väldigt bra av den berömda viskleken. Jag vet inte om du har lekt den någon gång, men det går ut som så att man har personer i ett led. En person börjar och viskar någonting till nästa person i ledet. Den personen viskar det han uppfattade till nästa person i ledet, som viskar det hon uppfattade till nästa person i ledet och så vidare tills man kommer till den sista personen i ledet som då säger högt vad han eller hon uppfattade. Och den här bilden av viskleken visar just problemet, det som ofta händer, att originalbudskapet förvrängs. I det här exemplet så börjar viskleken med att en person viskar snäll ska man vara. Och i slutändan när det har gått igenom några personer som försökt uppfatta det så säger den sista personen skit ska skit ha. Och då har ju originalmeddelandet har ju förvrängts totalt. Det finns inte kvar alls.
Och det här är alltid en fara, en risk med sekundärkällor. Att de kan vara förvrängda, de kan ha missuppfattat saker och ting. Och det kan bli värre och värre om man går från en till en annan och så vidare. De blir beroende av varandra. Därför försöker historiker alltid gå tillbaka till just primärkällor i den mån de finns. I synnerhet för äldre tiders historia finns det inte alltid så mycket primärkällor kvar. När du får uppgift att studera en källa, då är det bra att ha några frågor att arbeta med. Frågebatterier för källkritik kan se lite olika ut beroende på. Här har jag försökt sammanställa några allmänna frågor som förhoppningsvis går att använda i de flesta fall. Även om jag ska säga att de är framförallt avpassade för texter och bilder. De första frågorna handlar om källan som sådan. Att börja med att titta på själva källan och vad den säger. Kan du börja med det här? Vad står det i källan? Om det är en text, vad står det egentligen? Om det är en bild, vad visar den? Funkar ju också på en staty eller en byggnad eller så. Vad visar den egentligen? Börja med det, en ren beskrivning, så att säga. Så att du är på det klara med vad står det här egentligen. Det är precis som med den här bilden av ankaren. Börja med en beskrivning och sen kan man därefter komma med tolkningar. När du har tagit reda på vad som står i källan, så funderar du på, vad är det för slags källa? Är det en kvarleva eller en berättelse? Det kanske är både och. En skriven text kan ju vara både kvarleva och berättelse. En dagbok från 1700-talet är till exempel en kvarleva av hur man skrev dagbok på 1700-talet. Men det kanske snarare är en berättelse när den berättar om vad som hände vid Gustav III:s hov eller vad det nu kan vara. Så en källa kan vara kvarleva eller berättelse beroende på vad man använder den till. Fundera på om det är en primärkälla under förutsättning att det är en berättelse förstås. Eller om den verkar vara en återberättelse av vad andra har berättat för författaren. Historiker intresserar sig också för när det gäller kvarlevor och även berättelser förstås om det är äkta eller oäkta. Är den verkligen skapad av den person som det står? Är det verkligen en äkta kvarleva eller en förfalskning? Sånt brukar man inte gå in på allvar på gymnasienivå, men det självklart så finns det med. Man kan ju inte använda oäkta källor. Vem är det som har skapat källan? Och i vilket syfte? Ibland är sådana här jättetydligt. Studerar man en staty till exempel så kan det ofta stå skrivet på den. Vem eller vilka det är som har låtit resa statyn och varför. Det är inte alltid det är så tydligt, utan ibland måste man kanske fundera över sammanhanget och så. Så det är inte säkert man kan svara på det här med en gång. Man får då fundera på vad står det i källan. Och sen fundera på de här frågorna. Frågor om hur källan kan tolkas. Alla källor har förstås en skapare. Och då kan man fundera på just vad skaparen har för syn på det källan handlar om. Det här kallas ofta för tendens. Att den som berättar om någonting kan ju egentligen inte vara objektiv, utan har någon slags vinkling av det hela, någon slags tendens. Det kan vara att författaren håller på den ena sidan och tycker illa om den andra sidan till exempel. Och då påverkar kanske det berättelsen. Och det är det här det handlar om. Att fundera över, går det att se vad skaparen har för syn? Finns det värderingsord eller något sånt? Eller att han framställer den ena sidan som väldigt bra och den andra som väldigt dålig eller något sånt? Att det finns en tendens eller en vinkling, det behöver inte betyda att källan inte går att använda. Snarare kan ju det vara intressant att lägga märke till. Titta, den här personen håller på den här sidan och det påverkar källan på ett visst sätt.
Sen gäller det att fundera över kontexten, alltså sammanhanget. Vilket sammanhang uppkom källan? Är det en person som själv är med om ett krig och skriver om sin upplevelse? Eller är det någon som skriver sina memoarer 25 år efter att någonting hände? Och här kommer förstås samhället in. Vad var det för slags samhälle som personen levde i? Hur kan det ha påverkat källan? Ett bra exempel på det här är om man läser litterära texter från, say, 1700-talet, så är de ofta skrivna på ett sånt sätt att författarna inte rent ut talar om vad de vill säga. Och det här har att göra med att kritiserade man kungen eller kyrkan på 1700-talet, då kunde man straffas ganska hårt för det. Och det gäller att vara försiktig, och författare skrev därför ofta in liksom dolda budskap i sina berättelser, så att de kunde säga något utan att säga det rent ut. Och det, ja, det gör naturligtvis att källan kan bli lite mer svårtolkad om det är så. Och sen kan man också fundera på hur källan stämmer överens med andra källor. Och vad likheter och skillnader kan bero på. Om det källan säger stämmer helt överens med vad som står i andra källor och läroböcker och sånt, vad beror det på? En möjlighet är att de kan vara beroende av varandra. En viss källa bygger på en annan källa och är alltså en andrahandskälla. Eller så kanske det är helt enkelt att de faktiskt är oberoende av varandra, men har kommit fram till att tolka saker och ting på samma sätt eller sett samma saker. Om det finns skillnader kan man också fundera på det. Beror det på att de faktiskt har sett olika saker, eller är det så att de har olika tendens, olika vinklingar? Om vi har en som är för ena sidan och en som är för den andra sidan till exempel, då kanske det blir skillnader mellan hur de beskriver saker och ting. De här frågorna är till för att hjälpa dig att tolka källan. Att fundera över vad säger egentligen den här källan oss. Och det centrala där är kanske inte om allting i källan är sant eller allting är falskt, utan snarare fundera över just vad ger den här källan för bild av det förflutna och vad är rimligt att tänka att det stämmer och så. Det är det som är målet att vi funderar över. Och i det här sammanhanget så är det förstås viktigt att undvika att tro på allt som sägs. Då kan man hamna i positionen som den här killen då, som gått in och hämtat information på nätet, kopierat det utan att reflektera över det, och så visar det sig att det här som han har hittat på nätet inte stämmer. Han tänkte sådär att om det finns på nätet så måste det vara sant, men så är det förstås inte. Det finns dock en annan extrempunkt, och det är att man undviker, eller att man inte tror på någonting. Och det bör man ju också undvika, för den här totalt skeptiska ståndpunkten, då blir det också ganska konstigt. Då kan man hamna i den här positionen som herrarna på båten som läcker. Men istället för att försöka täta till läckan så diskuterar de huruvida det är så att båten faktiskt läcker eller inte. Och det kanske inte är det bästa strategin, utan här kanske det faktiskt är läge att det läcker, nu tätar vi läckan. Det här med källor och källkritik kan vara ganska knepigt, men det är viktigt att fundera över just för att utveckla sitt kritiska tänkande. Som avslutning på det här så skulle jag vilja ta upp en liknelse. Det här är en gammal berättelse om de blinda männen och elefanten. Det var en gång 4 stycken blinda män som inte visste vad en elefant var. Och så skulle de ta reda på det. Eftersom de var blinda så behövde de känna på elefanten. De gick fram till den, och den första fick tag på elefantens snabel och började känna på den. Och kom fram till då att det här verkar ju vara någon slags bamburör eller kanske en slang eller något sånt. Den andra går rätt in i elefantens sida och säger då, oj, nej. Alltså elefanten är ju en stor mur.
Den tredje griper tag om elefantens ben och säger, nej men hörni, ni har ju fel båda två. Elefanten är en pelare. Och den fjärde får tag i elefantens svans och säger, nej, ni tre, ni har ju ingen koll. Elefanten är ju ett rep. Ja. Vad är det egentligen som är frågan här? Ja, alla de här fyra männen, de får ju en bit av sanningen. Men de har inte hela sanningen. Och på ungefär samma sätt är det med oss människor när vi studerar det förflutna. Vi får egentligen aldrig en helhet av det förflutna. Men vi kan få delar av det. Sen kan man ju förhoppningsvis tänka sig att istället för att som de här fyra blinda männen som håller på och bråkar om vem av dem som har rätt, så kan vi kanske istället försöka använda våra olika observationer till att lägga ihop dem för att försöka komma i alla fall i närheten av en helhetsbild av vad det egentligen är vi studerar. Det kanske visar sig att nej, det är kanske inte bara en mur utan det är något mer. Det kanske är en elefant.